Det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Den här videon visar en vanlig miss i uppgift 7. Du har skapat en räls, du har skapat plan och sliprar men sliprarna blir små. Detta beror på att något objekt i den här kedjan har skalats i object mode istället för i edit mode. Och lösningen på det här det är att se till så att vi får tillbaka den rätta storleken på allting. Jag börjar med att titta på slipen. Den har storlek 1. Men planet den har storlek 0.05. Det betyder att den har skalats om i object mode. För att ta bort det då kan vi trycka Ctrl-A och välja Apply Scale. Då blir skalan 1, men slipen är fortfarande liten. Om jag markerar slipen nu, då har den här appliceringen av skalningen gått vidare ner i det här objektet, sliperobjektet. Och här kan vi ju inte trycka Apply Scale därför att om vi gör det, då kommer vi att få så här små sliprar. Utan här måste vi istället ta bort skalningen. Så här håller jag ner allt och trycker S och då får vi en stor sliper. Det var det. Tack och hej!